Det är något konstigt här i det. Kör nu då! Det är tävling, kom igen! Ja, men jag vet att det är något konstigt för honom. Jag syns det här känner dig. Said some things I wasn't clear. No, it hurt you, but I still care. No. Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Det här är min tjej, Petra. Och så får vara med här nu, hon är praktikant idag. Mm. Vi ska köra en What's in the box challenge. Heter det va? Mm. Japp. Och då går det till så här att hon ska lägga i, vad är det, fyra saker? Fyra saker ska vi lägga i. Och så ska jag känna, då, jag får titta och så ska jag känna och ska gissa vad det är. Jag får tre försök på mig att gissa. Och om jag inte klarar det, då blir det 0 poäng då. Och om jag klarar det så får jag 1 poäng. Och den som får mest poäng, den vinner hela skiten. Så vi kör igång. Mm. Yep. Petra har jävligt bra luktsinne, så omänskligt. Så vi måste ha... Så. Okej, då blundar jag då. Ja. Okej. Det är farligt då. Vi får se. Ingef, du får ta så ont. Inte såhär, för, vänta. Vänta. Vad heter det? Nej, vad är det då? Det är makaroner. Är det speciella makaroner? Nej. Ja, det är vanliga, det är så här vanliga makaroner. Ja, du får det stuvade makaroner. Ja, makaroner. Men det får jag ju. Ja, det får du. Bra. Ja, oh, okej. Okay. Då har jag 1 poäng. Ja. 1 poäng till mig. Är det jag nu? Ja, nu ska du köra. Okej, okay, nu ska du köra. Ja, okay. Men vad ska du med mössan till? Ska jag inte ha på mig den? Ja, jo, men dra ner den då. Ja. Ja, och så på. Och så vänd om. Jag säger till, du får inte titta nu. Nej, jag har ju massa. Ja. Kör. Alltså jag behöver inte den här va? Men nu behöver du inte den. Nej, men fast jag har den här står bakifrån. Så du drucker titta. Nej, du kan titta. Men jag vet inte vad du kan hitta på. Det är lättaste först. Det här är en... Det är någon svamp av något slag. Trots det, du börjar. Det bränns, men det är inte rätt. Två gissningsförsök har du kvar. Eller? Sen är du städer med upp till det. Men du städer ju... Ytor med en bänk eller... Eller en duschsvamp. Nej. Men jag har... Det är ju en svamp. En städsvamp. Vad fan är det då? Du får gissa. Oj, annars så får du säga pass. Men det är en polersvamp. Japp. Där då. Yes. Polerrondell står det här till och med. Fick med en liten etikett. Det var en polerrondell. Ett. Jag tycker du ska ta på lite hörlurar och musik nu. Hörlurar och musik? Ja, jag har lagt det där. Nej, men jag vet inte inloggningen till din jävla telefon. Håll på att krångla en massa nu. Jag tar det vanliga hörlurar bara. Ja. Så att jag inte hör. Hörlurar på nu. Ja. Tändvipa. Ja. Vet du vad jag tror det är? Nej. Jag tror det är kattmat. Varför? För att jag hörde att katterna började skrika som fan. Men du skulle ju ha på dig när du musik. Ja, jag hade den på. Det hade du inte, du hade ju inte musik. Är det kattmat? Men då har du... Nej, det är det inte. Är det inte det? Nej, men du skulle ha på dig musik. Varför blir du så bra för? Varför blir du så bra för? Jag fuskar. Jag hörde katterna skräck! Nej, men de blir
galna. Och då vet du varför jag... Vet du varför jag trodde att det var kallt mat? Nej. För att det är blöt mat. Och då blir så där sjuka i huvudet och skriker då. Fast det hade du aldrig hört. Jag trodde det är inte kallt mat. Nej, men jag hade aldrig hört det. Om varför blir du så rörd då? Om det var kallt mat. Du skulle ju ha på musik. Är det kallt mat eller nej, inte? Nej, det är det inte. Nej, då så då behöver du inte bli upprörd. Kör då. Det är klart att det är kattmat. Det är det där, det är kattmat. Om det är det, då får du ett minuspoäng där. Om du har sagt att det inte är det. Men det är klart, du har ju redan fått ett minuspoäng som inte har följt reglerna. Kan du ta på musik nu eller? Hur länge ska jag stå här? Jag kommer nu. Så... Har du lagt kattmat här igen? Nej, det har jag inte. Så här är det. Petra kom nyss in här med kattmat. Du tror att det var kattmat? Jag frågade så här, innan jag hade kört in handen, så här, är det kattmat? Och då blev hon görsur och bara, du har fuskat! Då gör jag, då ska jag göra det igen. Så nu får du göra igen, det här är alltså andra gången. Nej, du kände jag aldrig på den tiden. Jag kände aldrig, jag gissade rätt direkt. Utan, och då säger du att då har jag fått minuspoäng. Varför är det bara så äckligt? Det är ravioli. Det är ravioli. Känn lite. Det är ravioli. Jag vet inte om det är. Men jag har ju gissat. Du får säga fel eller rätt. Ja, fy fan. Ta bort det här skiten. Fy fan vad äckligt. Bara massa äckor ska du hålla på med. Varför skulle jag ha kläder ifall på svampen? För att det ska vara lika hela tiden. Har du visat kameran? Nej, vänta, just det. Så, kör. Jag är schysst, jag har lite massa äckor som du gör. Det här är ett munskydd. Nej. Två försök kvar. Det här är ju ett munskydd. Ett munskydd för munnen. Nej. Nej, det är en pung. Ja. Fan. Det är mitt pungskydd. Jag tränar mig i år. Kan jag ta ur hörlurarna? Ja. Kan jag ta ur hörlurarna? Ja. Lura. Inga jävla äckan. Nej. Det är det. Och inga så ont. Inget så här gott falla. Det är äckligt igen. Det är bara massa äckor. Är det kattmat eller? Är det kattmat? Är det inte det? Nej. Det är det visst. Du vet inte att du får minnsmål och du säger nej fast jag har känt på. Känt du verkligen? Fan är det då? Du gasar ut lite. Det är fruktbitar. Är det? Jag vet inte vad det är. Passar det? Vad ska du? Mango. Är det mango? Nej. Nej, då är det. Så tar jag, då förlorar jag det. Inte rätt spår dock. Det är mangobitar! Det är cocktail, jag vet inte om det är... Det är mango. Det fick jag poäng för. Du får en halv. Rubbäng eller? Jag hade rätt att du tog det rakt på rätt frukt. Det är fan bra att ha gjort det. Och du bara, nej. Okej, du får poäng. Det var fan mango. Jag var sjuk, jag kände konsistensen. Först trodde det var kattmat. Ja, det är bra, jag är bra. Innan du hade känt. Det är riktigt bra. Okej, vi har ett poäng var. På varje nu. Ja, två poäng var. Ja, i och för sig... Jag borde få dubbla pengar eftersom jag tog både kattmaten och den andra. Nej.
Nu är det äckligt på dem, tror jag. Nej, jag är snäll, ja. Sylt. Nej, två försök kvar. Sylt, du snäll tror du att det är. Nej, då gör vi det. Jag sitter och gör i smör. Det är skitsvårt. Ja, verkligen. Skitsvårt. Aj, jag fattade inte skit. Jag tänkte när jag sa det till Putta att jag skulle skita på en tallrik. Men det... Jag tänkte ta en skit från kattlådan. Vi kom överens om att det kanske var lite sjukt. Det är något bitar här. Ja. Är det inte sylt? Nej. Det är, så, det är liksom lite tjockt. Jag har fan ingen aning. Är det kattbad? Nej. Dusch... Någonting i duschen? Nej. Okej, okay, det får du minuspoäng för. Det är mosad banan. Nej. Det är Elias tips. Du får gå och tvätta händerna. Det är inte så det känns för riktigt. Mosad banan, du. Ska jag köra? Ja, nu är det schysst. Det är äckel hela tiden. Nej. Det skål jag. Det där är inte äckel. Vad fan är det? Äggula. Ägg. Det är ägg! Ja, det är det! Jag är så jävla säker! Fan! Yes! Jag har fått tag i alla poäng! Åh, jag trodde det där sen. Du är jävla elak här. Nej. Jag känner magkänslan att det är något på gång nu. Nej, vadå? Varför skulle det vara det? För att det är sista grejen. Nej, jo. Kör nu istället. Ska jag köra? Det är något konstigt här i nu! Kör nu då! Det är tävling, kom igen! Ja, men jag vet inte hur konstigt för lådan är, jag sista jag känner dig. Sluta på att luta dig mot lådan. Kajsa! Nej, det är inte konstigt, jag vet det! Men kör nu då! Jag lovar att det inte gör ont. Mm. Och att det inte är något som lever. Mm. För det kändes jättekonstigt. Ja, nej, jag lovar. Jag blir jättearg för dig då. Och det har varit dyngschysst hittills. Ja precis, det är just därför. Jag vet att det är något som väntar nu. Nej, jag lovar. Kör nu. Jag kände att det var något jättekonstigt här. Va? På den här sidan. Nej, det är det inte. Jo, det kändes exakt samma som varje gång. Det är en tallrik. Är det? Ja, kör nu. Det var ju något högt upp. Nej. Aha. Vad fan var det jag kände nu? Inte vet jag, du inbillar väl? Det var inget högt. Nej. På typ kartonger så. Ja. Jag tror att det var helt läskigt. Kör nu! Varför kör så att du handen mot näsan för? Nej, jag... Men ta bort då! Kör nu istället, sluta vara så jävla feg! Det här är fan en skitkul. Har du känt? Det är en skitkul. Nej, det var en skitkul. Är det en skitkul? Vad var en skitkul? Känns det som en skitkul eller? Är det en skitkul? Nej. Är det en skitkul? Jag tycker att det känns som det. Är det en skitkul? Nej. Du får minuspoäng upp där. Om det är lugnt. Det är ingen skitkör. Jag får minuspoäng om det. Det är visst en skit. Det kanske är någonting i. Nej, jag inte vill att jag ska trycka på. Nej, men det kanske är någonting i där. Jag gissar på skitkör. Ja, det är det inte. Okay.
Det är någonting man kan äta. Kokosboll. Är det kokosboll? Mm, utan kokos. Du driver med mig. Är det en kattskit? Titta då! Det är en hoprullad kattskit. Fan, vad är det? Du tar ett andra? Ja. Vad kör du så jävla styr? Jag visste inte att jag var igång. Ja, vi kör fort så fan. Ja. Det blev oavgjort. För att jag sa till Peter att det inte var en skitkör. Och det var... fuskade. Ja, men det var en skitkör. Så därför fick jag ett minuspoäng. Så det blev oavgjort. Men det var det värt. För det, jag ville att hon slut... Nu låter den där också. Ja, men det är skitsamma. Så, ja, nej, men det var allt för idag. Det är Petras första gång, så... Vi får tumma upp klippet så att hon vågar vara med igen. Ha det bra! Hej! Could go back then I would treat you better if I could just change my words like in a letter.